Nu är jag på Kristianhus, så här har man ju som sagt en stort variation av motorer. Och en av de mer speciella, så jag tänkte att laga en liten filmklubb av ikväll. Då är KM-motoren. Den är byggd i 1970 av Kåre Mogenstad från Hønefoss. Och han köpte sig en båt med Sleipner motor. Sleipner motorn var från 1921. Och motorn var utslitt och trängde en del förnying. Och därmed istället för att påkosta den gamla Sleipner motorn, så fann han heller ut att han skulle bygga en egen motor. Kåre Mogenstad var utdannad i försvaret och hade mer än vanlig kunskap om motorer. Han lagde motoren med enkla verktyg och byggde del för del. Ingen av delarna är stöjt. Vevhus är svejsande tryck för att uppnå precision. Cylinderfogningar är laus med vasskörning runt. Men det största problemet var topplocket. Med ventiler och körling. Men också då platan och lysa. Många av dig som såg han bygga dina motorn var svärt skeptiska. Och de flesta menade att på grund av vibration så var det omöjligt att få detta till. Därför gjorde han motorn färdig i Lönndom. Och när han var igång så är det sagt att han var så stillegående att han kunde balansera en femöring upp på toppen med tomgång. Efter det, motorn blev byggd i 1970 och efter det så var han blivit brukt i många år. Helt till båten var för dålig. Motorn blev då stående en stund intill Christian Otterskred fick tak i den. Detta är en av många motorer och speciella ting så är placerat på Kristianhus. Och de som är intresserade kan komma och se både denna KM-motoren och alla de andra tingen som är här.